Jag ska här avgöra om de här båda talföljderna har likadana första element, de fyra första. Så undersök om de fyra första elementen är lika i de båda talföljderna. Så då är det bara att sätta igång. Jag börjar med AN här. Så får vi A1 är lika med då får vi 1 i kvadrat minus 1 adderat med 2 genom 2 och det här blir då 1. Sedan får vi A2. Då får vi 2 i kvadrat minus 2 adderat med 2 genom 2. Det här blir då 4 genom 2. Det blir 2. Sedan har vi A3. Då får vi 3 upphöjt till 2 minus 3 adderat med 2 genom 2. Och det här är då detsamma som 4. Och så sen får vi A4. Då har vi 4 upphöjt till 2 minus 4 adderat med 2 genom 2. 16 minus 4 det är 12 adderat med 2 det är 14. 14 delat med 2 det är 7. Sedan så tittar vi på serien B1 och tittar på då B1. Det är detsamma som 2 upphöjt till 1 minus 1 som är detsamma som 2 upphöjt till 0 som är 1. Sedan får vi B2. Så då får vi 2 och så blir det 2 minus 1. Och det här är detsamma som 2 upphöjt till 1 som är 2. Sen har vi B3. Då har vi 2 upphöjt till 3 minus 1 som är detsamma som 2 upphöjt till 2 som är 4. Och sen då har vi B4. 2 upphöjt till 4 minus 1 Det är ju 3 så 2 upphöjt till 3 det är lika med 8. Och då ser jag här att den här fjärde termen Så och fjärde termen här är ej likadana. Så frågan var ju de för, fyra första elementen, är de likadana? Nej, det är de inte. Det fjärde elementet är sju i den här och den är åtta i den här talföljden.